När Linnea löser ekvationen n genom x upptaget med 3, lika med 4 genom x upptaget med 3, får hon lösningen x är lika med 3. Men Felix säger att ekvationen inte har någon lösning. Vem har rätt, Linnea eller Felix? Förklara hur du tänker. Ska vi titta först Linnea då? Hur Linnea tänker. Om vi sätter in 1 genom 3 minus 3. Nej, därför jag räknar redan. Är lika med 4 genom 3. Så det är 3. Så får jag nämna en 0. Och det här är väldigt, väldigt nej i bråktal. Man får inte ha nämnaren som en 0. Det är ju för stor eller, ja, man säger ej definierade det. Så Linnea har fel redan. Men vi ska titta på Felix genom att vi multiplicerar. Eller vi löser ekvationen. Vi provar att lösa den. 4 genom x upptaget med 3. Man ser redan direkt att det finns ingen lösning. Men vi tittar ändå. Då har vi x upptaget med 3. Så har du x upptaget med 3. I parentes då. Multiplicera med 1 genom x upptaget med 3. Är lika med x upptaget med 3 i parentes också. Multiplicera med 4 genom x upptaget med 3 i parentes också. Den har inte kommit någonting. Ja, det gick bra. Så den här blir 1. Så har vi 1 bara här nu då. Och den här blir 1 och 4 där. Men 1 är aldrig blir 4. Man ser redan här. Om det spelar ingen roll vilket värde har x. Förutom 3 då. Om du lägger till exempel 5. Så har du 1 genom 5 så tar det med 3. Är lika med 4, 5 så tar det med 3. Den aldrig blir lika. Och det här är det beviset då. Som vi har gjort här. Att 1 är aldrig lika med 4. Så Felix har rätt. Faktiskt.